blev väl klar i dagarna för en turkisk klubb och kommer lämna Malmö antingen i sommaren eller efter sommaren. Min förhoppning är att jag lämnar i sommaren så Malmö kan tjäna lite pengar. Och sen håller Jimmy på att nå det målet som sagt för alla vi har här, att bli proffsnivå. Så jag skulle gärna vilja att han delar med sig av de målet. Så ni kan nå dit. Jag vill kämpa, hårt arbete, träna och framförallt ha glädje när vi spelar fotboll. Det var inte så mycket tv-spel i min tid när jag var lite yngre, så som det är grabbar här. Det var mer spontan fotboll, alltid gå ut i gården eller på rasterna när det var lektioner och så. Alltid spela fotboll, alltid ha kul och hårt arbete. Är ni tillräckligt bra så kommer någon få se på er, det är jag helt övertygad om. Det är bara så. Ja, tack för de åren. Tänk på det när ni kommer hem och kämpar nu höst och vinter. En sån här arrangemang blir ju inte bra om man inte har en massa folk som hjälper till och ideell kraft. Och därför har vi tänkt att dela ut en del priser till våra funktionärer. Och de är följande. Joakim Dahlgren. Bonnie Svensson. Han kommer springande. Det vill jag aldrig se. Eva-Karin Andersson. Skjut upp i kiosken kanske. Vi tar nästa så länge. Mia Svensson. Också i köket är lite viktigt här. Här kommer Eva-Karin. Så har vi Peter Alin. Ulf Adler. Sven Paulsson. Och till sist men inte minst Pontus Adler. Nu över till er spelare. Det finns 10 lag kvar och vi börjar bakifrån. Så är det lag nummer 14. Ja, då börjar vi med första lagpriset som går till Brommapojkarna. Då ber vi att lagkaptenen kommer fram. Då tar vi Haninge som nästa. Då tar vi lagpriset till GIF Nike. Därefter är det Hammarbys tur.
Högsbo. Och därefter våra finska vänner från Honka. Då börjar vi med de som är på placeringsplatserna 1-4 och vi börjar med 4 som är Helsingborgs IF. Trean blir Djurgården och nu pratar vi om taketter till hela laget. Så alla är välkomna fram. Hela laget betyder alla. Jag vet inte hur det är i Stockholm, men här nere så betyder hela laget alla. Ja, tack för det. Ja, men när jag flyttade därifrån så betyder det samma sak. Och sen hade vi finalen och det är ju så att det är någon som måste vinna och någon måste komma tvåa. Och trots ett väldigt bra spel så är det bara andra platsen i år som man är med. Välkommen fram. Det var att Gais fanns på plats här, men vi missade raketten. Kan vi få fram Gais, 5:e placerade. Nu tar vi vinnarna. HBK, Halmstad BK.
Jag tycker att vi gillar det segrande laget genom att få en erfarenhet. De är det.